Der vil Klaus, han er sjokken. Ja, fikk han! Så Tobias! Thomas shotgun, altså, jeg vakter litt. Jeg står via honom. Altså... Jeg kommer dansen. Stakkaren! Åh, shit, vad grejer han hade! Alltså, ja, 27 på... Han är knockad! Åh, oh, hans kompis kommer! Åh, oh, sorry, jag killstilar så hårt! Alltså, du har snott varenda kill, men det är helt lugnt! Vars... Ah, var tog han vägen då? Åh, oh, där! Oh. Alltså, det är sorry! Ja, ah, det är bra. Det är så sjukt. Jag tar laman. Du löser det. Nej! Han har skört mig! Nej. Jo. No. Och det finns heals här också. Kom igen! Nej! Direkt inte ett skott fick jag. Fan vad greedy jag var alltså. Sorry. En kille i fancy huset bredvid mig och sen så någon... Jag droppar med dig i det här huset här. Ja. Och sen, jag har sett två pers här bara, så det är inte jättemycket folk. Nej, alltså... Jag har en silencer, det har jag. Plus en revolver, det är över. Ja, det. Där. Jag träffar han i benet. Snyggt. Är han i trädet eller vad? Där. Han är knockad. Snyggt. Och det ligger faktiskt en... Oj då. Jag har inget material! Alltså du. Jäkla lira. Åh, den granatkastare. Galet. Vars sköt de ifrån ens? På fotbollsplan. Där, en snubbe som springer. Åh, det är en kille. Åh, det kommer folk. Gör det? Det är så många som kommer. Det är så många som kommer. En blå hjälp. Ska vi säga fuck it, eller? Alltså, ifall vi kan. Jag vill bara... Jag har... Åh, jag har inget att bygga med. Åh, jag är så... Alltså, det här är så jobbigt. Jag kommer att hjälpa dig. Jag har... Han här. Bra. En kille pushar. Åh, han knockade han också. Åh, oh, en till fram. One woman. Han är HS-ad. Eller typ nice. Låg i alla fall. Jag kan få honom att dansa. Åh, oh, jag fick han. Det är Obi-2 Kenobi. Obi-2 1 Obi. Åh, oh, han bra. Så mycket folk. Det är... Det är så här vi ska spela. Det är så här vi ska. Det här är ju kaoset. Det är det man vill ha. Jag ser en snubbel borta utan skin. På andra sidan kartan så till den. Han är borta i husen där. Men alltså pistolen. Så fort du träffar med pistolen. Alltså vanliga. Den bara. Det är bara så här. Det gör ju så mycket skada. De hinner typ inte med. Alltså. Det gör riktigt ont. Ja. Men den vanliga pistolen är grym. Silas också. Var sa du att du såg en? Borta på andra sidan. Där ser han. Han ser på andra sidan. Ja. Och det är ingen som har tagit den här lådan. Jag ska ta den. Tjena, välkommen till min knivöppning. Nej, ska. Jag har hittat faktiskt en potion. Och du, jag har minisköldar till också. Massa, alltså 7 stycken. Men då kan jag ju få en till. Nej, jag får få. Ah, ja. Det är bara... Åh, jag ser han bygger där borta. Långt borta. Ja, där ja. Ja, jag var tvungen att skjuta han. Jag träffade tre gånger med revolven på det här avståndet. Skojar du? Ja, det var sjukt alltså. Ja, det är riktigt snyggt. För det är ändå riskiga skott att ta, liksom. Ja, men jag tänkte så här, bara, men då kommer han vara lite rädd. Vi kan ha, liksom... Bara så här, åh, du, det är en jättenära här också. Jag healar lite nu, alltså. Åh. Ta det lugnt! Jag vet inte varför jag sänds. Jag kommer, mannen. Ja, du, jag hamnat i... Alltså, jag hamnat i... Locka han till min sida. Bra. Nej, men jag vet inte vad jag blir sjukt. Ja, det är han där framme, han. Ja, det är han. Jag har ju gjort mig av med min... Jag fick jag där. Bra. Jag stod och snor lite loot av dig. Ja, gör det. Jag blev så ägd alltså. För jag blev skjuten på så här. Det bara hände. Han är där bakom den här... Han ligger knockad den där. Eller en till. Det kan vara en till i husen någonstans. Men här är han. Jag bombar upp här lite. Jag går och tar... Där fick jag igen alltså. Ja, där är lite. Ja. Jag tar lite loot alltså, kommer. Ja, alltså så här mycket kills. Hur många har du? Du måste ha typ 70 stycken alltså. Jag har 4 alltså. Ja, nästan 70. Alltså det är... Halvvägs. 76 ifrån. 76 ifrån. Har vi lootat allt eller? Jag vet inte. Tog snubbens grejer fram eller? Jag menar ju 66. Nej, det var så matte där. Tjena, jag heter Dave. Det är svårt med matte. Är du smartare i femte klassare? Ja, det...
Det borde vi göra. Alltså tänk dig då ha, är du smartare än dina tittare? Det vore kul alltså. Uh-huh. Det vore kul. Är du smartare än dina tittare? Army of 9-year-olds alltså. Men vårat lag, ja det är något lag som inte har tappat en enda alltså. Oh, det är någon som skjuter på det. Han är uppe på berget, ap långt borta alltså. Och du har ju sniper grej. Jag har ju bössan alltså, så han ångrar ju sig nu. Men jag fattar inte vart han var. Alltså jag såg honom, men han försvann. Ja, men alltså ska vi, vi går väl efter han, för vi har ändå inte bråttom tycker jag. En stackare på ett berg, vi bara, vi tar honom. Du, ja, men alltså. vi kör på. Jag behöver bandage så att vi... Du, oh, han flyger iväg! Nej, det hade. Oh, jag träffade Fortex. Och jag träffade han! Oh, jäklar! Oh, jäklar, oh, han var... Pinjära! Fick honom? Oh, nu skjuter han där uppe. Han, ja, han där uppe. Och det kommer en till! What? Vad är det som händer? De är här nu. Va? Vart kom den ifrån alltså? Ja, du. Du, cirka. Är det de uppe? Tar de sig? Alltså han, det är två bakom det här trädet. Tre, och så är det tre jag fightas med. Det är 46. Han där uppe, ett HP. Alltså han ett HP på riktigt. Men vart är det? Vart är det? För jag måste, alltså vi måste få bort honom, det är det. Jag kommer. Ja, alltså jag har knockat tre här typ. Ja, du är galen mannen. Vart är det? Sköt jag? Jag har knockat fem! Alltså Tobias, du är galen. Och där har han knockat, han knockat. Vänta, är det någon som skjuter på mig? Sluta! Vart är han? Han är utanför trädet här. Där, jag tar, jag går och tar. Ja, knockad! Tog du honom eller? Ja! Varför? Jag har 7 kills nu, baby! Men hur många har du knockat? Typ 12? Alltså. Ja, men jag vet inte ens om jag har fått alla heller, liksom. Alltså... Nej, jag tror inte det. Ja, jag har alltså, ett medkit här också, alltså. Och hur långt ifrån cirkeln är vi nu? Det är det jag undrar. Men de kom, det var som att de bara... Ja, men alltså jag tänkte bara fråga han om du ville döda mig. Han på berget kvar. Är han? Han, alltså, han är ett HP, jag skojar, jag har träffat honom så mycket. Han mår så dåligt verkligen. Alltså han, ja, det är ju det verkligen. Psykisk ohälsa är ju ingenting man skojar om. Så att vi måste ju hjälpa honom, tänker jag. Vi måste hjälpa honom. Fortfarande ett lag med 20 kvar. Och alltså vi har snart dödat ett helt lag själv alltså. Hur många dödade du? Har du dödat? Jag har 8 nu. Alltså. Du har 8 och jag 4. Alltså vi har 12 pers. Det är i stort sett halva ena lag, mer än hälften av laget. Ja. Men alltså ska vi ta han på berget eller ska vi börja springa? Vi gör det, för han är jättejobbig. Jag tycker att han var men... han stod där uppe en kvart och bara så här, skjutit ett skott. Alltså när jag ska fram och springa fram och hjälpa dig. Titta han fram och skjuta ett skott till liksom. Våra polare är där när jag skottar, du ser dem eller? Men vars? Jag tror att han har farit. Alltså. Ska han... Ja, han är nere på marken nu. Ja, 20 HP, 20 sköld två gånger. Så han är nere där det bygger där, ser du det? Ja, där. Nej, det där är inte han. Är det inte? Nej, den vi letar efter är en... Där, till vänster. Zoe, ja där. Och han är ett HP! Ja, jag fick han! Ja, oh, bra! Känsla, mannen. Men alltså, det är så här, han... Jag har lasersikte på mitt gevär just nu, alltså. Ja, men vad... Jag vet inte, alltså. För vi skjuter bra. Här ligger den. Här, tack. Får jag ditt loot nu, mannen? Åh, du, nu börjar jag klubba. Ta lite bandage. Eller jag har bandage på mig. Har du det? Men ska vi... Nej, vi hinner inte. Vi måste bara springa, alltså. Hinner vi ta den snubben ska jag ge fram? Nej, jag vet inte. Nej, alltså, vi får springa. Han har ändå suttit uppe på berget hela tiden, så jag tror inte han sitter. Ja, men jag tänker att han har nog healat om han hade. Men jag har minisköld där i alla fall. Och sen så behöver vi hitta någon till, alltså. Ja. Var det någon som sköt från berget högst uppe? Inte när vi var där uppe då, alltså. Nej, men ser du det höga berget där, southwest? Det är någon som är uppe, alltså. Ja. Ja, men ta han. Jag skjuter på mig, jag fick in 23. Han är i stugan där, alltså. Jag tänker att det är lika bra att springa in och så tar vi han sen när han är låg, alltså. Ja, får... du skojar inte. Okej, okay, måste lugna ner oss här efter slakten. Ja, alltså, du har inga rockets. Eller granater. Jag råkade, jag tog hans. Jag tog hans smakbubbs. Du, nu gör vi så här. Smart taktiskt nu. Vi springer till zonen. Ja, för kolla, den är så långt bort. Åh, jäklar. Vilken minizon alltså. Ja, det är ganska kort tid på den, så det är bara så här. Men och den rör sig också inte jättesnabbt heller, så. Ja, okej. Ja, men det är nog bra taktik. Jag håller lite koll bakom på någon från berget, men jag... Ja, alltså, jag är ju konfunderad på hur de tänkte. Men alltså, jag undrar om någon typ så här vad du på typ dog, alltså. De bara, är jobbigt. Nej, jag är för jobbigt. Ja, men typ så, alltså. Åh, en kista. Åh, en stor potion. Jag vågar inte... Jag kan hålla bandagen, för jag har en ledig plats om du har minis. Okej. Okay.
Jag har, alltså jag har, du har... Jag har smokegranater och bandage, nu tog jag dina. Okej, okay, 8 bandage alltså. Ja. Ska du... Ja, men ta resten där alltså. Jag kan plocka upp, eller i och för sig jag kan ta ett, för då får jag 75 HP. Ja, men kör på det. Fotbollsspelare. Okej. Okay. Sista, ökar takten sista kvarten alltså. Där är han! Där kom skottet. Jag träffade han. Har vi tid med det här ens? Alltså, hur jag säger att vi är taggade på killen så. Ja. Ja, men alltså vi kan ju inte bara ha 13 kills. Det går inte. Når den här granaten ens? Nej, jag tror inte den gör. Alltså, jag har inga granater på mig, men... Men jag har en sån här ju. Åh, det... den där är bra ju. Den där såg ut som den nådde. Eller? Nej, den gjorde inte det. Men det var nära, alltså. Nu träffar han ju mig, den lilla fjongen. Det är två. Ja, då har vi många. Tog ena. Andra dog. Snyggt. Men jag... Det finns bättre till att ta den, du. Ja. Där är den andra snubben. Okej, hinner vi. Ja, jag får typ lämna mina gasgranater. Nej, fan, jag tar med dem. Men jag kan inte, jag vet inte, ska jag heala nu eller sen? Vad tycker du? Kör den nu nästan, för vi kommer, jag tror det är rätt lugnt för oss också. Ja, den åker långsamt alltså. Den gör det, och vi... Jag håller lite koll bakom så vi inte hamnar någon så här jobbig fight nu bara. I think it's okay, man. I think it's okay, nu kommer den! Shit! Åh, oh, kubba mannen! Men det var ju bra två snabba kills alltså, inga konstigt. Men alltså... Det... Men på det sen är vi redo liksom. Resten. Om vi får över 20 kills, då har vi dödat helt lag, det vet jag alltså. Så det börjar... Det, vi har dödat... Vi behöver fyra till. Fyra till. Vi behöver fyra till. Och ja, det men sju... det är ett lag som har 20! Vad har de gjort? De har ju varit i lowly launch hela matchen, eller vadå? Va? Men alltså, det där är inte okej. Okay. Det där är ju fusk. Men tänk dig om de 20 personen är i ett litet hål och så kastar jag ner en granat med rök och de bara aj. Det vore så nice. Och sen så är det någon som blir downad, den andra fick fiva. Ja. Fyra personer bara inte fattar vad som händer. Nej. Hallå, har du lite granatkastarskott för? Inte en enda. Inte en enda. Nej. Men du har en dansbomber framme för dem. Ja, den ska jag ta. Okej, okay, här är hela vårt lag. Ja, nu får vi komma och hjälpa till alltså. Ja. Tjena. Men... kavalleriet det här. Kavalleriet. Ja, faktiskt. Men vi vill ju kanske upp. Fast... Där är en kille. Han är blev knockad, det är bra. Jag tror, men jag tänker på berget det som gäller. Ja. Helt klart. Det går två stycken såna här blå pickor nu bössor bakom dig för skan. För de är inte jag tog eller spelar i alltså. Nej, det var det jag stod och funderade på, men nu har jag ju dansbomben liksom så. Nej, det är bara att köpa den alltså. Den är ju det, faktiskt. En officiell program contest ute på högsta berget skulle. Där framme är det kaos. Där, alltså en kille, 1 HP. Där fick jag nog. Bra. Jag tar avslut honom direkt så att det inte någon annan revival. Alltså, alla vi får ju pusha det här. Det här är ju kul. Det här är sånt man lever för alltså. Det här är vad man drömmer om när man tänker på Fortnite. Men vart är det bara framför oss vi har va? Det känns som det va? Ja. Många som har sköld alltså, jättemånga med sköld. Det är någon som tar skita mycket skada av min granat. Det är det? Ja. Jag råkar skjuta ner mig själv också. Jag tar och kommer till dig. Det här då? Hur går det för dig framme? Jag ser en som är till vänster om det, en till höger. Ja, det är mycket folk där alltså. Oh. Nej. Ja! Fick han. Han är verkligen ett HP i den här killen. Det är så. Oh! Alltså, mitt aim honom. Nej, han fuckade en till här någonstans. Var är han? Oh. Nej, jag blir skjuten. Nej! Okej, det är upp till dig. Nej, dog du, Tobbe. Ja, jag dogade. Men alltså, det är en kille kvar. Nej, jag dogade. Hur har 20 pers dött? De dog av zonen säkert. Men 20 pers dött? Vad i... Va? Men alltså... En kill till, en kill till, en till så kill. Så jag måste få sista eller? Ja, just det. Nej. Alltså, kan du be dem snällt? Hur många eller? Har du? Jag har 10 och du har 9. Nej. Alltså. Men kolla buskar. Alltså det känns som man kan sitta och gömma sig där de var, där borta du vet. Alltså. Ja. Det är 2 minuter på att hitta dem också, sen vinner ju matchen, det funkar. Ja, precis. Ah, nej, alltså det är jobbigt.
Där skjuter de massor, men jag tror inte de skjuter på honom. De skjuter på varann och firar typ. Jag kan inte späcka på honom alltså. Men så nära alltså. Nej, jag borde pushat ner det. Det var det som var problemet alltså. Jag ville bara, jag varit lite fraghåt och så missade jag där lite bygg och alltså, men man blir ju så stressad när det är så mycket folk. Nej, men du har sett min, jag missade 7-28 skott på kille med toppe. Men vad var det som hände med 20 personer? Men alltså 20 alltså, pers måste, det är därför ju någon i YouTube hitta där, för jag tror det är 20 pers som dör av cirkeln alltså. Måste ju stå i killzonen liksom. Ja. För vi var 12 personer på vårt lag. Helt sjukt, ja. Vilken match ändå, det där är viktigt.